Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi åka på 3 olika mataffärer och se vilken som är billigast. Och vi kommer att köpa exakt samma varor på affärerna. Mm. Och sen ser vi vad som blir billigast. Ja, precis. Och det vi ska köpa idag, det är ett paket mjölk, en Fanta, en pastasort. Alltså vi ska köpa liksom samma grejer. Det är exakt samma. Och så en påse chips och så ägg ska vi köpa också. Mm. Och vi får hoppas att de har samma märke på de här affärerna. Ja. Ja, det blir lite svårt. Mm. Och de affärer vi ska på är Ica, Willys och Coop. Och Ica Maxi då. Ja, Ica Maxi. Ja. Ja. Så det blir intressant att se faktiskt. Nej, men verkligen. Jag tror ju att Willys kommer vara billigast. Jag tror att Ica kommer vara dyrast. Ja, för jag tror att Willys är billigast. För att det är liksom deras grej att det ska vara billigast. Men då får vi se svaret på det. Mm, vi tar reda på det. Ja, men var ska vi börja åka då? Jag vet inte. Kan börja på Willys då kanske. Så börja på Willys. Ja, ja. Gör det. Se här vart vi är. Är du redo? Ja, jag är redo. Ja, då drar vi. Hoppas hitta allt vi behöver. Det tror vi kommer göra. Det tror jag också. Vi tog ganska basic grejer. Ja, men det är bra. Det är bra. Det är bra. Det finns ingen Fanta, så vi tar kola. Vi tar väl på alla ställen. Vi får chans att alla har den här pastan. Mm, ska vi ta den? Här har vi Willys-kassen. Ja. Vi har inte filmat någonting vad saker kostar, för det får ni se i slutet. Mm, vi tänker att visa allting i slutet vad det kostar. Mm. Så kör vi allt först. Exakt. Så vi filmar inte vad det kostar nu. Och vi får se om de har samma varor nu då. Men jag tror vi köpte så att det var så här. Inte deras varor. Jag tror äggen inte var... Jag tror, alltså Garant har ju Willys. Jaha. Willys. Så vi får se om de har det på Coop och Ica, men ja. Ja, vi får göra det. Vi får se hur det blir. Mm. Men nu så är vi framme på Coop och vi ska gå in och köpa nästa grejer. Ja. Vi råkar ju ta fel på ägget, vi tog ju Willys egna ägg. Men då tänker vi att vi tar varje affärs egna ägg, så är det Coops egna. Ja. Ja, så det får bli så istället, men det blir bra. Ja, sista grejen. Det blir chips, så nu går vi och betalar och ser vad det här kostar. Sådär! Har vi handlat på Coop också? Mm. Och sen så vi räknar med påsen också. Ja, vi köper en lika stor påse i papper på varje. Så de får ju också räkna snart. Mm. Men då åker vi på sista affären då. Ja, då ska vi på Ica Maxi. Ja, nu är vi på sista affären då. Och det är Ica Maxi. Jag tror att det kommer vara dyrast. Jag tror att det kommer vara dyrast. Men man vet aldrig. Det kan ju vara rabatt på grejer. Mm. Så man vet så, inte. Nej, jag vet inte. Men jag tycker vi går in och tar reda på det. Tycker jag också. Så vi drar in på Ica. Ja. Vi är här tillbaka. Så här har vi sista kassen. Mm. Sådär. Mm. Så nu vet vi vilken vinnare den är. Vi vet svaret liksom. Men jag tycker att vi åker hem och så kollar vi på vad allt kostar. Ja. Så vi syns hemma. Det gör vi. Här har vi alla påsar. Ja. Så nu drar vi in i köket och kollar vad allt kostar. Ja. Här har vi alla kvitton. Mm. Eller tre då. Men ja. Ja, och vi tänker att vi ska berätta vad varje sak kostar på olika butikerna. Mm. Så vi börjar med Willys här. Och då kostade chipsen 19,90. Okej. På Ica Maxi kostar chipsen 21 kronor. Mm. Vad dyrare. Vad dyrare. Och på Coop kostade de 21 kronor också. Då börjar vi med Coop då, och där kostade pastan 12,50. På Willys kostade den 11,50. Mm. Och på Ica Maxi kostade det 12,50, så
Ica Max och Coop är väldigt jämn hittills. Ja. Linus, vad gör du? Nästa grej är en vanlig cola. Mm. Och på Willys kostar den 17,30. På Coop kostade den faktiskt 10 kronor. Mm. För det var tydligen rabatt på cola. Mm. Så där var det billigt. Mm. Och sen på Ica Maxi kostade kolan 17,95. Mm. Vad kostade den här, sa du, på Willys? 17,30. Mm. Nästa produkt blir mjölken. Ja. Och på Willys kostade den 9,30 kronor. Mm. Ica Maxi kostade den 9,30. Jaha, det är samma. Vad billigt. På Coop kostade den 10,25. Oj, oj, oj. Så det dyrare på Coop? Ja. Men det är exakt samma mjölk. Ja. Det är verkligen exakt samma. Allting har varit exakt samma. Ja. Ja, då var en grej kvar, det är äggen. Och som ni ser här så är det tre olika ägg. Så de hade inte samma. Nej, de hade bara ett egna på de här små då. Mm. Det var ekologiskt. Men ja, det är lika många djur ekologiska på alla. Mm. Ja, och på Coop kostade äggen 13,95 kronor. Och på Ica Maxi 19,90. Oj, oj, oj. Och på Willys kostade de också 19,50 kostade den här. Mm. Så, ja. Men vi har faktiskt en grej kvar. Har vi en grej kvar? Och på Willys kostade pappkassen 3 kronor. På Coop 3,50. På Ica Maxi 3,50. Som på Coop. Var det billigare på Willys? Ja. Vad kostade den där? Tre bara. Tre, ja. Men det, alltså, det är ju väldigt lika egentligen. Det är inte mycket som skiljer. Ja. Men ska vi berätta vilken som är billigast och dyrast? Ni kan ju kommentera nu vad ni tror innan ni hör det här. Ni kan ju räkna ut redan. Mm. Ni är så smart liksom. Men ja, den billigaste var i alla fall Coop. Ja. Det var att det var 10 kronor rabatt på drickan. Mm. Så allt där kostade 73 kronor. Ja. Och sen på andra platsen så har vi Willys. Det ja. Allt gick på 82 kronor. Mm. Och du gripen då? Nej, det var inte så tydligt, men det blev 86 kronor. Mm. Men då skiljer det faktiskt 13 kronor mellan den dyraste och billigaste. Mm. Och jag tänker om man köper jättemycket grejer. Ja, jag tänker om man solar då så kan det ju mycket skillnad. Mm. Nu köpte jag ändå bara 5 bara. Men jag tror att de kan skilja lite beroende på vad det är för grejer. Mm. Och det är rabatt tycker jag. Ja, men Coop levererade då. De gjorde det. Mm. Jag brukar aldrig handla på Coop. Det vet jag typ aldrig var det där. Nej. Men det var allt för den här videon. Ja, ni får inte glömma att tumma upp och prenumerera så syns vi i nästa video. Mm. Hejdå!